kroppen är egentligen gjord för att spara fett, för att för miljontals år sedan hade vi inte mat och tillgång till det tidigare. Så du ska inte alls känna någon skam eller någonting. Du är egentligen fast i en fysiologisk cellmekanism som du inte själv kan styra över. Kroppen, trots att man har gått upp en gång, så kommer man alltid sträva efter att få exakt samma storlek på de här fettcellerna och kroppen senare. Och det är hormoner som styr det. Det är enormt mycket psykiska saker. Du kan ändra på det, och det är det som är det positiva. Men det är väldigt, väldigt tufft. Och vad måste Michael göra? Egentligen börja om från början igen. Du måste bara veta att när du gör den här resan igen, vet om att du måste ändra hela din livsstil resten av ditt liv. Annars är du tillbaka där igen. Du kommer aldrig kunna äta som du har gjort förut. Du kommer aldrig leva som förut. Det är vad det handlar om. Michael.